Ja. Nipa. Nipa. Jävla ställning här. Ja. Det var väl lika bra där då. Två kilos. Upp och vände med näbben ovanför ytan. Ja. Нет. Вот про ту мэра. Men det är att haft sex fällningar nu på spöna här ute på nästan samma spön. Ja. Och har fått fyra, har tappat två. Och de har i princip bara inte vet jag spötta på en gång, men och de som har huggit, de har ju huggit rejält för de har ju rejäla tänder. Ja. Mer nu. Hur många fällningar har du haft nu då? Du har haft en tre, du och fyra kanske? Fyra tror jag. Ja, och fått ena. Thank you.
Ja. Så är det. Jag såg ju på spöet ditt. Ja, den här ryggen alltså. Ha? Du måste väga någon. Jag får vara nöjd. Ja, bra dag. 10 är det då? Ja. Topp på 9,5. En par stycken för ett par kilo, sen var det bara smått. Ja. Sämre dagar om man varit med på. Ja. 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 Lymla tur vi flyttar. Ja, de där flytta 5-6 spön. Ja, det är fällning på 3 utav dem. Ja. På en gång nästan, plus och, det stora. Och fick det där stora där, då, så det var ju tur då. Ja, vi tar nya tag till helgen. Jajamän. Nu kommer ju Hannes också. Ja. Då blir det riktigt stort tag.